Den brutala våldsvågen fortsätter att skaka om Sverige och efter helgens markanta ökning av antalet skottlossningar så flaggar polisen att det behövs en kriskommission och kräver en bred mobilisering i samhället för att med gemensamma krafter försöka stoppa utvecklingen. Samtidigt är det många som menar att det redan gjorts den typen av arbete tidigare och att det här resultatet inte är helt oväntat. Peter Springare, vad säger du om det här? Är du förvånad? Nej, det är jag inte. På grund av att den här utvecklingen har jag ju pratat om under flera år. Och inte minst efter när jag skrev lite inlägg och hade mig runt 2017. Efter den här nya polisorganisationen som var 2015. Och då har jag ju bland annat skrivit om och beskrivit den här kriminaliteten som främst då våran rättskedja då, med polisen i spetsen har haft att hantera. Och just då med tanke på den kriminalitet som vi har hanterat då, nämligen den här importerade, mer krigsinspirerade mentaliteten bland de kriminella invandrarna. Och den har ju också i grunden i den mentaliteten ligger ju ett mycket grovt våld. Och sen parallellt med det då, eller i kombination med en slags mycket sämre syn på rättsordningen. Man kommer ju alltså med helt andra rättspreferenser ifrån andra länder då, främst från de vi kallar för MENA-länder när man hamnar i Sverige här då. Vi har ju en helt annan rättskultur i Sverige som inte alls är kompatibel med den de har i de länderna. Förra året drabbade Sverige av 62 dödsskjutningar, Norge 4, Danmark 4 och Finland 2. Varför tror du att Sverige sticker ut, inte bara här i Norden utan i hela Europa när det kommer till det här dödliga våldet? Jo, alltså anledningen till det här, det vill jag ju påstå, det är ju den här, vad ska man säga, rättsordningen vi har, eller synen på hur vi ska agera och hur vi ska tackla de här problemen. Vi har ju valt att ha i Sverige, då, främst när det gäller polisens arbete, en slags lågaffektiv, inkluderande, ofta kontraproduktiv, inkluderande inställning till de här invandrade kriminella. Och vi vill alltså inte sätta oss i någon situation att det kallas för att man ska ha några rasistiska baktankar, ta i för hårt mot de här grupperingarna. Man vill vara rädd för att stigmatisera dem på grund av att de är invandrare så att säga. Och det här skiljer sig mycket, framförallt om vi jämför Finland mot Sverige. Och den här kulturen, den har ju också gjort att legitimiteten för polisen har urholkats. Och när det gäller rekryteringen till de här kriminella, då oftast i stort sett 100% av, som kommer med invandrarbakgrund, de har ju inte, vad ska man säga, någon form av respekt för svensk polis, de har ingen respekt för andra myndigheter, framförallt för sociala myndigheter, där de också beter sig precis som de vill, utan någon som helst respekt. Som exempel kan jag säga då att om vi tar de här yngre, vad ska man säga, kriminella nu som vi är ju ända nere i 16, 15, 14 års åldern som skjuter med automatvapen på gator och torg etc. De har ju alltså inga, vad ska man säga, normala förebilder, utan de ser ju såna här klipp som jag menar då hur legitimiteten urholkas. Ser ju såna här klipp på YouTube och på andra kanaler där det står invandrar, vad ska man säga, rent ut slags slynglar och står och skriker och gapar och kallar poliser för könsord ungefär en decimeter eller fem centimeter från ansiktet på en polis. När yngre förmågor, de ser ju det här. Och då urholkas ju också respekten för myndigheter, framförallt för poliser. Går det att vända den här trenden? Klarar polisen av det? Nej, inte som det ser ut nu, utan då kommer jag återigen i det här. Här måste man ju ta tag av det. Det som jag blir lite trött på, kan jag säga, lite blasé på, är ju återigen nu. Nu ska man ta krafttag igen. Man vill samla, så polisförbundet igår. Man vill ha någon slags kommission för att lösa det här på kort sikt. Man vill ha samverkan, mera samverkan, etc. etc. Ja, men herregud, vi har ju hållit på med det. Det blir ju inget bättre. Och dessutom, framförallt, det man inte gör, det är att titta på då exempelvis polisens agerande, hur jobbar polisen, hur jobbar vi då
förebyggande på ett mera, vad ska man säga, effektivt sätt än vad vi pratar om hur vi ska jobba förebyggande. Så att självklart kommer vi, om vi genomför radikala förändringar, och det är bland annat vi måste byta ut polisledningen etc., etc. Men sen måste vi ju vidta andra åtgärder, och då kommer man ju in på det här lagstiftningsändringarna. Det man vill lösa som inte har någon effekt, det är till exempel att ha skarpare lagstiftning mot till exempel vapenbrott. Det har ingen effekt överhuvudtaget. Man vill ha längre fängelsestraff, det har ingen effekt överhuvudtaget. Det man däremot skulle införa i lagstiftningen, det är ju som jag var inne på i början, att angripa problemen och ställa högre krav på föräldrarna och de invandrare som kommer hit, genom att till exempel koppla bidragssystemet och möjligheten att få bidrag till exempel till obligatoriska utbildningar. Det kan vara föräldrarutbildningar, myndighetsutbildningar, hur fungerar det i Sverige, etc. etc. Vad ställer man för krav på föräldrar kontra sina barn i skolan och så vidare. Vad är sociala myndigheternas roll och hur jobbar de, etc. Det är sådana saker man måste börja på att ta tag i. För det här är ett problem för invandrare, eller genom invandrarkriminalitet och invandrarföräldrars oförmåga att styra upp sina barn och ungdomar. Ja, du var inne på det lite nu. Rikspolischefen Thornberg säger i Aftonbladet att uppgiften att stävja denna typ av brottslighet inte bara är en uppgift för polisen. Men vad menar han egentligen med det? Ja, men det han menar det är att försöka skylla över polisens tillkortakommande. Men om man säger rent generellt har han ju rätt i de bitarna, liksom att sociala myndigheter måste ju steppa upp utan att förrän skylla allt på dem, så att säga. Men jag kan ju säga jag vet ju vilken situation sociala myndigheterna jobbar i, och det bidrar ju också till det här att det går ner i åldrar. Vi har här till exempel i Örebro, där hade vi ett socialkontor som fick lov att stängas för knappt ett år sedan i Vivalla, som är ju då ett särskilt utsatt område. Och det berodde ju på att de socialarbetarna där, socialsekreterarna etc., de ville ju inte jobba där. Det blev ju en arbetsmiljöfråga. Och det var ju inte bara att de inte ville då, utan de togdes ju helt enkelt inte. De vallfärdade ju därifrån, de fick utstå hot, hat och försök till våld i stort sett dagarna i ända, till följd av de beslut de tog och när de försökte jobba med just barn som var i riskzonen och vidta de åtgärder som vi inom svensk lag måste göra. Då hellre låter man ju också bli, och det har vi ju hört flera exempel på runt om i Sverige. Och det här är ju en stor del i varför det ser ut som det gör, nämligen att socialsekreterare vågar helt enkelt inte vidta de åtgärder som de bör och ska göra enligt svensk lagstiftning. Av rädsla för repressalier, hot och våld ifrån framförallt invandrargrupperingar. Det pratas ju väldigt mycket just om att det krävs en förbättrad samverkan mellan myndigheter och nya verktyg till brottsbekämpande myndigheter. Det är många fina ord, men inte lika många konkreta förslag på åtgärder. Eller har jag missat något? Nej, du har helt rätt. Jag håller fullständigt med på den punkten. Jag har sagt det många gånger, just den här biten att man bara ska ha nya verktyg hela tiden. Men när man inte har personal, när man inte har kompetens att använda verktygen, då är de ju totalt verkningslösa. Utan det måste ju till sådana här konkreta åtgärder, som exempelvis som jag är inne på, när det gäller lagstiftningen. Det finns ingen effekt på det här med, som jag sa, med vapen och vapenbrott. Det finns hur mycket vapen som helst i Sverige. Och det har det gjort i 20-25 år. Det är ingenting nytt. Det finns, och det räcker att bli över flera gånger om. Och det här som jag såg Magdalena Andersson var inne nu för något innovativt grepp för att stävja det här, genom att införa det, återigen en sån här vapenamnesti som vi har haft några gånger tidigare. Ja. Men herregud, det har inte heller någon effekt. Och vapenamnestin, det är ju inte så att potentiella skyttar och kriminella går och lämnar in sina surt förvärvade skjutvapen. Utan det här handlar ju mestadels om gamla vapen, det är gamla armévapen från de morfars, de har legat i några garderober, eller jaktvapen etc. Det där är ju bara,
vad ska man säga, sådana här lättvindiga förslag som man tror ska låta väldigt kraftfulla och effektiva. Har ingen betydelse. Något som har upprepats från polisledningen nu under våren när man har talat om just den ökade kriminaliteten är att hela samhället måste ställa om för att möta de här utmaningarna. På vilket sätt ska man göra det? Ja, en mycket bra fråga. Ja, hela samhället. Det här är också en sån här floskel egentligen som man kan använda för att skaffa sig alibin eller skyra över problemet hos myndigheterna. Jag menar hela samhället. Ja visst, man har ju fått ett nytt sånt här modeord. Tidigare har det varit samverkan, myndighetssamverkan. Nu har man det här civila samhället som man pratar om, varenda mening man pratar om. Ja, vadå civila samhället? Och vad ska civila samhället göra åt de här kriminella individerna, de som är på väg in i kriminalitet och som är i kriminalitet? Nej, snarare är det ju så att det jag har predikat många, många gånger. Myndigheterna måste stärka sina egna professioner. Där ingår exempelvis socialmyndigheterna, kommunerna, då främst genom sociala myndigheter eller socialtjänsten. Polisen, åklagare, ja hela rättskedjan. Men framförallt polisen. Professionen måste stärkas. Utbildningen måste riktas in på ett annat sätt. Vi måste alltså ta tag i våra egna problem inom myndigheterna och sen säkerställa våra respektive professioner. Det är först då vi kan börja bygga upp ett embryo till en armé eller en armada för att slå tillbaka den här kriminaliteten, för att slå tillbaka rekryteringen och så långt möjligt stoppa den. I kombination med lagstiftning då som ställer betydligt högre krav på invandrarna, föräldrarna, invandrare, föräldrar till kriminella. Det är sådana radikala åtgärder vi måste se. Inte något annat flummande runt omkring. Ulf Kristersson sa i en presskonferens häromdagen på tal om att ändra på sekretesslagstiftning bland annat för att just underlätta och främja samverkan mellan myndigheter att demokrati tar tid. Går det verkligen inte att påskynda vissa processer vad gäller förbättrad lagstiftning? Barn dör. Jo, naturligtvis. Men det är samma där. Med sekretessen. Jag har ju varit den första och sagt att den här sekretesslagstiftningen som jag har fått där för ett antal år sedan har ju varit lite till förfång för arbetet kring framförallt ungdomar och kriminella ungdomar. Men det är ju långt, långt, långt ifrån något avgörande, vad ska man säga, problem när det gäller arbetet emot kriminaliteten i stort. Jag menar, det är väl vällovligt om man kan lossa lite på förlåten där genom kanske någon lite mer uppluckrad och lite mer lindrigare, vad man ska uttrycka det då, lagstiftning. Men återigen, det är inte där problemet ligger. Problemet ligger i professionerna. Kompetensen är inte tillräckligt hög. Numerärerna är inte tillräckligt höga på en relevant organisation. Strukturerna funkar inte. Och utbildningen, framförallt när det gäller polisen, måste riktas om till en mer repressiv verksamhet. Det är dit vi måste gå. Och för att få folk att förstå det och få folk som förstår den problematiken, det finns det väldigt många av inom polisen idag, så krävs det då att sådana som Anders Thornberg, den övriga polisledningen, måste bytas ut. Varför skulle det här vara lösningen på de här problemen? Jo, det är klart att det blir lösningen. Lösningen ligger mycket närmare till hands om man börjar jobba som man gjorde när man hade kontroll på kriminaliteten. Även att kriminaliteten då, förlåt att säga, 20, 25, 30 år sedan byggde då på en slags 80-talskriminalitet som jag har brukat prata om då, med svensk kriminalitet, utifrån svenska kriminella och grovt kriminella då. Det sprängdes banker, det sprängdes kassaskåp, det sköts med automatvapen. Det är inget nytt. Och vi hade ett högre tryck på skjutningar mot poliser då, vilket vi tack och lov inte än har kommit till. Och jag säger att vi inte kommer dit. Jag säger bara att det är en tidsfråga när vi gör det. Nu vänds ju det här grova skjutvapenvåldet oftast emot
eller för så gott som uteslutande emot, vad ska vi säga, gelikar så att säga. Justitieminister Gunnar Strömmen säger att det kommer att ta tid att vända på den här utvecklingen. Vad är det som tar sån tid? Jo, men de vet ju inte vad de ska göra. De har ju ingen lösning. Det enda de gör är att konstatera, oh shit, det här har vi gått åt helvete. Det är vi som har klantat till det. Det är vi som har bjudit in det här. Det är de ju väl medvetna om. Det är både den nuvarande regeringen och framförallt den tidigare regeringen med Socialdemokraterna i spetsen. De är mycket väl medvetna om det. Det här är ett jätteproblem för dem. De vet ju att det är deras förda politik som har lett oss till det här. Som har gett oss det här samhället. De enda som står emot det här. Och som enda som under flera år har predikat ungefär samma uppfattningar som jag har haft. Det är Sverigedemokraterna. Men de trycks ju också tillbaka i de här frågorna. För det här är pinsamt för politikerna. Och när Strömmer står och säger att det här kommer att ta tid att vända. Jag tackar fasiken för att göra det. Det har vi också sagt. Rasera till exempel svensk polis som har gjort. Det gjorde man bara på ett par tre år. Vända det här, det kommer säkert ta närmare 25-30 år. Och för varje dag, för varje månad man låter en sån som Anders Thornberg sitta kvar och den nuvarande polisledningen, så kommer det att ta ännu längre tid. Det kommer att ta lång, lång tid. Och det här måste en sån som Strömmer, han måste ju förstå det här. Han måste ju ta sitt ansvar för att få en förändring till stånd. Hade det här varit ett landslag i fotboll eller en elitserieklubb i fotboll eller hockey, då är jag borta för länge sedan. Tack Peter Springare för att du svarade på mina frågor. Och tack för att ni tittar på Riks.